Madeleines trista besked med Chris, misstankarna stämmer. Prinsessan Madeleine och Chris Wanil hade hoppats på mer. Prinsessan Madeleine med familj har lämnat den soldränkta delstaten Florida, rest hem till Sverige och påbörjat ett helt nytt äventyr med barnen prinsessan Leonor, prins Nicolas och prinsessan Adrienne. Floridavillan i det välmående området Pinecrest var av den lyxiga sorten, med sina 6 sovrum, 8 badrum, pool och en separat barnflygel kan man inte kalla det annat än för ett skrytbygge. Men att få huset sålt inför flytten till Sverige visade sig bli en utdragen historia. Madeleine och Chris fick sänka priset flera gånger, något som Svensk Damtidning tidigare rapporterat om. Madeleines trista besked. Prislappen sänktes med flera miljoner, cirka 3,8 miljoner kronor, med ett nytt slutpris på 79,2 miljoner kronor. Men inte heller det priset ville någon köpa huset för. I början på juli kunde Svensk Damtidning avslöja att Madeleine och Chris äntligen fått huset sålt, men att man då tvingats acceptera ett bud långt under ursprungspriset. När allt var klappat och klart hade man fått lyxvillan i Pinecrest såld för 69 miljoner kronor, vilket är över 10 miljoner kronor mindre än vad man hoppats på. Därför hade de svårt att sälja. Journalisten Cecilia Bolter har reflekterat över Madeleines och Chris husförsäljning. Hon tror att svårigheterna med att sälja huset har med just prisläget att göra. Många tänker sig billigare hus i Florida, vilket förklarar den höga andelen pensionärer som slår sig ner, priser och klimat. Det är vanligt att folk vill göra fastighetsklipp i Florida, köpa billigt, renovera och sälja dyrare, säger hon till News 55 och fortsätter. Ser man till amerikaners medianbudget i pensionsåldern är fastigheter upp till 5 miljoner svenska kronor betydligt vanligare.